Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist, Actic, Västervik framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Nej, jag valt att ge den till min backkollega då faktiskt. 1+1 och ska man fan ha den alltså. Pappa Kasse. Thank you, Ullman. Thank you, everyone. Good team effort. Really nice to take a 3-pointer again. We deserved it. After the 3-4, we were taking the, like, we owned the game again. And yeah, nice. Nice effort, man. Niklas, skön seger idag mot Panten 4-3. Du, 1+1, hur känns det där ute? Ja, det kändes väldigt bra. Liksom. Vi visste på förhand att det skulle bli en riktigt tuff match. Panten är skridskostarka och ger sig aldrig. Liksom. Så vi visste att vi var tvungna att gå fort ner till pucken och försöka lösa det. Och liksom inte bara flänga pucken efter sargen. Utan ta smällen, spela upp och så utnyttja vår fart helt enkelt. För egen del då, 1+1 som jag sa. Hur känns det där framme att få bidra? Ja, jag stod ju på 0+0 innan, så 1+1 är skönt och liksom har spräckt de flesta nollorna. Så det är grymt skönt, även om inte jag kanske är den som ska producera, men alla vill liksom hjälpa till både framåt och bakåt. Och det är så vi liksom måste göra för att laget ska höja sig och ta fler poäng. Alla måste bidra. En veckas uppehållning i Leksand hemma. Hur känns det när man efter en sån match som man får med sig 3 poäng? Ja, med tanke på att ändå liksom, nu slutar det lyckligt. Liksom, jag blev nervöst som tidigare matcher, men den här gången höll vi undan. Så att jag hoppas att vi kan släppa en hel del nervknuta. Liksom. Jag tycker vi genomför liksom, efter deras 3-4 mål att vi ändå liksom, tar tag i taktpinnen och går för 5-3 istället för att få panik. Så att det känns jäkligt bra faktiskt. Och ditt mål då, hur skulle du beskriva det från din ögonsätt? Nej, men man såg ju lite i början också. Liksom. Vi hade några backar som hade några lägen i slottet och följde med. Liksom. Och jag såg Alba gick där mot målet, tänkte jag bara hoppades på att den skulle studsa ut så att jag skulle kunna slå till. Nu gick den i stolpe in, så det bara fortsätta. Flash, seger efter fulltid den här gången, 3 poäng på kontot. Känsla efter matchen? Nej, men det är väl klart det är skönt att ta 3 poäng. Det har vi längtat efter nu. Det har varit nära många gånger, men idag så gör vi det. Och det är när man kommer till Skåne så då blir man 10% bättre. Det sa jag till laget innan och det verkar ju funka idag i alla fall. Så mer Panther-matcher alltså på schemat? Ja, mer Panther-matcher. Det skulle vara bra. Hur passar Panthern i Västervik då? Nej, men det tycker jag går helt okej att möta Panthern. De spelar ju mycket fram och tillbaka med bra fart och så vidare. Men kan man lösa det och vara med och lite olika andra tekniska grejer så kan man knäcka koden och det gjorde vi då. Bjerselius, ett fint mål. Jag skulle säga att det är ditt mål med ditt förarbete där. När man får se Flash i den här grisiga positionen, eller får man kalla det för det kanske, då är du som bäst. Hur kommenterar du själv det? Nej, men jag tycker om att spela så här. Det är så här jag vill spela. Och det är skönt när det kuggar i överallt. Och framförallt skitkul för Bjarsa att få göra mål. Han har haft några lägen nu. Och den här sitter ju så klockan typ i krysset det bara går. Så de fick byta mål i pausen sen. Men nej, så det är så här jag vill spela. Det är så här det är det jag ska göra. Det är därför jag är här. Och det ska jag fortsätta göra. Och för egen del också en utdelning till slut. Hur ser du på målet? Nej, men det är bra jobb hela femman där. Återigen får ner pucken och vinner den. Och sen så är det väl Bjarsa igen tror jag som är framme och lägger en flippmacka kan man väl säga nästan. Så det är öppen holk och det är helt omöjligt att missa. Jag missat det hade kunnat gå av. En vecka nu till nästa match mot Leksand. Tankar inför matchen? Nej, men vi tar de här dagarna nu och njuter lite i helgen. Och sen så jobbar vi på igen på måndag. Och så tar vi och käkar lite knäckebröd på fredag. Tack. Varsågod.